Men vi börjar med att skruva tillbaka bandet till NHL-debuten. Du får berätta lite om första kvällen. Ja, det var ju något man hade drömt om förstås. Men det var inte så roligt att komma in just. Eller, dålig stämning i laget. Liksom. Vi låg under ganska mycket och förlorade. Men personligen så var det jättehäftigt och jättekul. Så. Vad tänkte du när du fick veta att du skulle in då? Jag vet inte om jag hann tänka så mycket. Det var väl mer bara på med grejerna och kom in i liksom matchmode. Sen har det blivit tre matcher till då. Hur tycker du de tre matcherna har varit och hur har upplevelsen varit och bara fått vara uppkallad under den här tiden? Nej, men jag tycker jag har blivit mer och mer bekväm ju längre tiden har gått egentligen. Det känns som jag kan behärska den här nivån liksom. Man vill ju bara göra så gott ifrån sig som möjligt när man är här och jag vet inte, jag tar det lite dag för dag. Jag är glad för varje spelminut jag får och alla liksom bara vara med här uppe. Och man försöker bara njuta och visa att man vill vara kvar här. Hur ser du på åren som du har haft här borta då? Du har ändå spelat AHL-hockey, du har spelat ECHL. Men hur har du varit under de perioderna när du har varit även nere i iskonsolider? Ja, det var ju första året här borta var väl ganska kämpigt. Eller, även när jag skrev på kontraktet så jag väntade mig väl inte att spela två år i East Coast när jag skrev på. Men jag tror samtidigt att det är jäkligt nyttigt att spela där nere, speciellt som målvakt. Och sen är det ju så att de vill hellre att man spelar där nere än att man sitter på bänken i AHL. Så speciellt som målvakt så är det många som får börja där och det är väldigt utvecklande. Sen är det ju roligt att det bär frukt nu och ja, det var verkligen värt all slit där nere. Ser du på framtiden lite grann av ditt kontraktsläge nu? Ja, jag försöker inte tänka så mycket på det nu. Det har väl känts bra hittills i år och vill de ha kvar mig här borta så är jag jätteglad för det. Men då måste vi ha en bra avslutning på säsongen först här och visa att de borde ha kvar mig. Så det är väl det man jobbar för nu varje dag.